We fight as men, alltså jaha. Så sitter jag där. Kolla, vi går B liksom en runda, jag och Digel, vi vinner. Jävla super. Patetiska jävla super, helt jävla värdelösa, jag orkar inte. Han kommer dö middag så, smoke, nej. Han är inne låga. Han kollar A, okej. Bra lagg alltså. Märker du också det ibland? På tyska server, ja. Men jag bara spolar tillbaka. Jag tog upp AK och så bara drar den upp kniven helt plötsligt. Vad gör du? Jag kör förvirrad. Oh. Här då. Oh. Såg han. Oh. Vad händer? I kattklippet. Jag har ju bomben. Åh, han är. Jag är sjuk i huvudet! Jag är sjuk! Nej, jag är fan sjuk i huvudet alltså. Det var riktigt snyggt, mannen. Jag såg hela alla kills. Jag är sjuk i huvudet, jag orkar inte. Asså, alltså, shit, vad hände? Nipp! Nipp! Vem fan är Pyth? Vem fan är han? Signa mig för fan! Ja, jag är ju vit alltså. Official lådan låg in, hallå? Men är det du som flashar? Jag ser inte ett skit. Är det du eller de som flashar?